Trettet från 05, bestäm kvadraten på 81, svar vi A. Kvadraten på 81 betyder 81 upphöjt till 2, svar vi 81. Det kan vi göra på 81, så multiplicerar vi 81. Så 81, multiplicerar vi 81. Svar vi 1, 8, 8, 64. 64. 1, 8. 1, 16. 5. Och sen 6. 6561. Och B. Säger B. Kvadratruten ur 81. Så 81. Kvadratruten. Och det är samma sak att skriva 9 och 7 till 2. Det är också 81. Så de tar varandra, så är det 9 kvar.